So far away are we, the schemer, Jakob. Som nu center av pappasvinn og mammasvinn ut ur landen at lytja. Vekna familietrobleikar, kan vi säga. Og god sier vi han, eller Jakob sier vi han, eller at det uysakker sier vi sånn, kjassar Jakob, fær til morbrorthun. Og atlan veri til at det en spurning om tog, så Esa og blikka var atter, så han gav en le, så klarer jeg til det ikke rom. Men det tigger en tog av grøy, så sa den her, så midler tog skal det bare færes der. Vi kan se at du løyven og tja og usak, så tja vet, det naturlige mennesker som jeg nevnte, egen styrkjøn, sjølvreie og alt det her. Mennesker som skal smuja sin egen framtid, egen kraft, og her er god overhøvelse en part av planet. Jakob er mynd om løyren og løyrkjøn av smyen. Vi kan se at det at Abbi hans her, Abraham og ferien og usakker tar det være løsens skola, men hvert eneste atelig nøyest er ferie jokken og sine egne leksier. Det nytter jeg ikke at trekker på erfaringene, eller sier det. Jeg bjør ikke ferie jokken det her. Så heter Abbi med jokken, eller Pappi med jokken. Det er som man sier, hvert atelig som man lærer god å kjenne og på sånn måte. Paulus sier ennå sen sånn, i råd som av veiklaga med noen, som er nevnt, ja, han er at du tar i veikert, er i stersk. Jakob tror at du tar i han var stersker, så var han stersker. Han styrst til la og styrst til hånden. Men i Guds prinsippet, i Guds rydde er akkurat øvet at veiklagan vil styrst til fullkommen. Det er godt å kjenne god og saks, sånnen som er given, og i jakten sånnen er god givet med alt, men i jøknen, på samme måte som du lærer Kristus å kjenne i jøknen Isak, så lærer du deg selv å kjenne i jøknen Jakob. Og takk og lov, han ikke bare god Abrahams og god Isaks. Han også god Jakobs. Og det som spennende og fascinerende i Jakob ikke det som han var, men det som god klarer i at jeg mynte han til og gjør han til. Og så sier Lut ikke av vidtøyt. Det mest ikke det samme som at man ikke kan bruke sitt fornuft. Vi har finnet høtt at hoksa vi, og man skal se om man bruker det. Men i sørste enda skal ikke andre tøyt være at tøyne tøntje evne eller hva det er, men alle det må være av god sjølven. Og Jakob sørste vi hvordan Guds liv er mynda og er menneska. Og skriften sier i Hebreerbrevet 12 at Gud han tiktar fyrir at vi kunne få parst i hans herre heila løyka. Så det stendt skriva. Og det det som vi sørger i løyven nå. Så Jakob. Peter fører jakken jeg var rønter. På en måte er det slet av Jakobs rønter når han fører jakken nå. Og en dag stendt det at han herren sier vi han du søymen. Du søymen. Men du skal øyda Peter. Altså, det måneder at du og det som jeg alltid gjør det til. Kristus klarer jeg at brøyda en summen til en klett til Peter, og til den prosessen som vi så ikke i livet til Jakob. Det var god å komme en dag inn og møtte honom, og han fikk bokstavelige navn av brøyding. Han sier, du hever i Jakob, nå skal du øyde den her. Helt annet. Det kommer vi så innad til. Sånn. Man kan spille hvor Jakob for han fra byrjan? Til en synderlig byrjan i løvene, hvis du husker rent moralst og sånt. For Kossar sier så leis om vela i artikkerne, så stender aktig etter hvordan det enda av løvene, og etterfyllt seg trygt høyre. Det er godt, hvis du tenker Jakob som løvene, så godt at det ikke stender aktig etter hvordan det byrja løvene. Du byrja han var forferdelig, han var bedrøvelig, men nå er han ved av sted, og det borster fra heimen. Og Jakob betyr en som tråkker en annan av, en som helder med helen, og en som skumper en annan til viks. Anker sagt at året betyr en her svigjar. Man kan spyrja selv om hvor Jakob er så populært navn. Jakob til alboer, til kjallsallit, og til en som ikke tykker til å ha bruk for gode. Jakob er nå ved av sted. Han fyrer ur Beersheba,
som ligger ju längt här sjöre i landnon. Detta ser alltså är alltid att en Rembrandt mynt här till. Ja, ta hon är born med batten och hon är otroligare tror jag. Det är bara det i Löfven här som säger. Här så mynda och isar sig ta han signar Jakob och han fär nöjsta affär och stäv och flytta. Nu flyttar Isakur. Nej, nu flyttar Jakob ur Beersheba och han är av norrätter. Han är ved till han är ved till Karan. Beersheba ligger ju halt här sjöre. Hebron är här och så har vi där kyrkan man halt här och Betelermin så vi har tar kända fyra byn som fettla öarna går över någon tjå Abraham. Sikhem, Betel, Hebron och Beersheba. Och Isakur bor i Beersheba så han är en rättliga länge tur och ska färd härifrån och lugga norr till Karan som ligger halt här norr. Men det är mest svärt att huxa sig här att här färdes den här tredje patriarskren, attafärgen, Jakob. Han gånger så med lag som appen Abraham bära med oss att han är ut ur landet. Och han är av vi och han kommer till Betel. Vi minnas bara namnet Betel. Det var till steg här god. Herr Abraham, Abjansar, här röst, altar nummer 2. Och här han akadla i namn herras. Här kommer Jakob så östen av er till Karan. Och han är vid. Och han kommer så förbo här. Och ångtus ska man så stäcka av. Det gör han så. Jakob får så av steg ur Beersheba. Och tog lojna till Karan. Är så i kön vid en tur. Jag ska lova för. Affärsjön kom han till hit höjliga steg och var här om nottorna. Vid det här solerna nyrfär. Och han tog en av stöjnen som låg här och lade han under hötsut och lade sig sova. Jag tänkte mig att en stöjn är tyst. Det är nog den mest behagliga kott jag har som ska få sig en blond. Ta här en dröm. Han sa en stia standa i hjörnet och var ändå av honom. Kom åt till himmels och änglar gynge upp och ner efter honom. Och Herren stod framför Jakob och säger vid han. Då står han nu. Alltså. Hvis jag hade varit god och skulle sagt några borgerliga år vid Jakob så hade jag sagt kapitlet du där inne. Alltså, så hade jag givet någon ordentligt omkring. Men då står efter att god säger vid han. Är Herren god Abrahams färgstunds och god Isaks land ut honom ligger i. Det ger vi ett här och avkom till honom. Avkom tutt ska vara som dustiga hjörnen. Du ska bröja det västerrätter, österrätter, norrrätter och solrätter. Och i tär och i avkom tunnen skulle alla rätter och hjörnen vara valsikna er. Vi ska vara vitt här och vi ska vara vajda till kvärt och färst. Vi ska föra dig alltid till detta land. Vi ska inte föra frater för ni har gjort det som jag har lovat. Här är ungen anmänning. Här är ungen pojkefinger av loftet. Här är bara lyfter och man har lyfter och man har lyfter och man har lyfter till en man som absolut inte har förtjänat några av oss inte, vi skulle gjort det. När Jakob vaknar upp ur svön säger han sannolika är Herren när jag är så steg. Det visste jag inte. Och så ständer och efterfattar han. Det förstår jag väl. Betel, husgods. Alltså, det är livet för mig själv. Det är livet för mitt egna liv och jag är styrt. Och god är en pastor om min liv. Han blev bättre att snacka behagligt där över. Han blev bänk. Efterfattar han och han säger hetta må vara ett höjlags där. Visserliga er husgods ser. Her är porster himmelsens. Jakobs stien är mänkan symboliserar eller myntar över i någon målning som är malar er. Och jag inspirerar salmaskald och vad är det? Men den kändaste salmen i anglikanska hymnen och ner. Sanger nearer my God to thee. Nearer my God to thee. Som här i upplevelsen av Jakob i Betel faktiskt är ett tema i salmen och nearer my God to thee. Ta vi av solen i sol, nej, ta vi av fären i sol fyrir kav och ta en steiner bärst kvillum här gav. Ber mig ta och tryggven mig nearer my God to thee. Narre mun god til tøyn.
nærri at her. Læt salar eier mot stian ta sja, som attar feiren drøymande sa. Stoja læt anda mot nærri mot godeltøyen, nærri mot godeltøyen, nærri at her. Og så vi hjertan og venten mot her, vil jeg et betelt her opprøysa mer. Ljøva skal sanger mot nærri mot godeltøyen, nærri mot godeltøyen, nærri at her. Jakob levde ikke nær gode, da han kom til Betel. Men god hei, altså ikke glemt han. Så her kommer Herren i Betel, han ser stian, og god stender framfor han, og til lyfte, og man har lyfte, og man har lyfte. Hvordan reagerer det skimer nå? Hva er det? Øyterfattel av han, og han sier, heter man var høylagt sted. Tullet morgen etter røstes Jakob, tok steinen som han har haft under høtten, røstet han som en minnesstein, og heldt olje over han, og han kallet det stedet Betel, Hjøsgods. Han som gav henne, det var stedet av. Og Jakob gjør noe etter lyft. Så kan man diskutere om hvordan det er verst etter lyft gjør. Han sier, er noe god ved meg? Altså, hvis han er ved meg. Er god ved meg? Og vervøyde med hans firmen. Og gjør meg breia etter. Og gjør meg klær av ferro. Så är det ödlan gåon. Kom jag åter till husfärgsmåns. Så ska Herren vara god mån. Och här som står inne i avrörelsen, minnen står inne. Han ska vara husgods. Och av ödlan du tog jag med, ska lite jag ha ett här. Så att han har varit under öster vid lyfton, och man har lyfton, och man har lyfton, som många träder här. Så för det skimer igång. Och han också säger, god är släckig galen att vara en samstadspartner just nu här. Så jag hör att dre han in i mina planer, men tredje är att han ger som jag säger. Till egentligen det. Så hvis det god är vi mer, så ska det. Och så kommer alla dessa trejterna som Jakob som är sedra. Hvis han ger så och så och så och så. Så om jag god kommer så lyfter hon, så sedder Jakob några trejter. Så här är inte en bröjning för en ram. Och det sjuar hur du chatta och resto igen för så fast du hur att göra det nu liksom. Men alltså god ledan körde lönn ut. Han nu lovar vi honom och han hällde lönnen fram. Och han kämmer längt om lunch till Karan. Här som Abraham färd upp han säger när han kommer fram och är bodrygga till. Han sände vi en brunn och här är några hyrar och han ser vi tar spurtar om det känner Laban mamma bara så in. Ja, sier der. Han kjenner det vel. Og så sier der, her kommer Rakul, døtter hans her. Han er jo ångan senere før, men det var jo syssna bøten. Og hun kom vid krujaturen til pappaen hun ut til brunnen for å gjøre seien hun, eller gøyde hun, eller kvedde hun her, for å gjøre den vatten. Og Jakob var klar på en av veien. Han tok låtje av brunnen hun, og han drar vatten opp og fører at brunna seien hun, eller krujaturen hun, til mamma bøtja svinn. Men han såg han till att han färra såg var 100 kilometer. Och du rände det bort ut i din egen familj. Du sov i Betel och god och sagt att jag ska vara vittare. Jag ska föra dig alla vägen. Jag ska vara vittare alla tog in. Och nu kommer han till Karan och han rände sig bort och i sista baden till sig. Räckligt. Det sänder att han får gråta. Det han har också känt det. Han är inte uppe på att näka att du är ganska som god till bostad. Och räckligt var vanliga vöker. Det ser ut som han fallit till daskfyren. Och blev sett en kona så här. Finns en annan sjöva. Men han får så hem till färgen där. Laban till mamma på Jasun. Och här blir det så en längd tojarskoj i löven till Jakob. Som har tant till Laban. Och så sitter han också här. Okej, okay, han var gav över Rakul. Han lovar att han har tjej och är fyren. Han gjør det så. Kjempe i tjejer. Jeg husker om Isak. Han gjør det snakk for hva som kom. Han har bare ikke... Han struttet ikke i tjejer. Hun kom nesten. Altså selv om. Men heter det The Schemer. Og i Betel tar han stadigvæk The Schemer som planlegger. Han vil enda ha god linje sine planer. Nå kommer han til Laban. Og han er stadigvæk planleggeren som vil dreie Laban inn i sine planer. Och så ska han gifta sig vid Rakul. Att han har tjejer och det ständer att han var hon som när fejt är tog han älskar i henne. Som säger vart han så blev broren lätt in till brukamnen om kvällte. Det var ju kallt som det var mest så han sa inte näka.
morgon efter, brorar morgon när jag vaknade. Då blev jag inte, det var alltså inte raggeln, jag finns ju med det var systern. Som inte var lugga böcker. Det såg jag nu ena, vad ska man säga. Det är samma som jag känner hos familjen här. Det är mannamoner som är djörter och det är mona människor. Och Laban säger vi igen. Det är inte syr här till åkande, det är att det är yngre och arn till äldre. Men du ska få hinna i östen så ska du tjäna med tjejer och träd. Det gör det så. Och Jakob är bättre vid Rakul än han var vid Lea. Så att de samma mannamoner som är i Veri, hans egna badnaheim, det är ju för han och är här. Han var gaur vid Rakul. Men som så, inte lugga gaur vid Lea. Så stämde det då. Att Gud sa att Lea var förfjona. Stämde det att ta upp mig han mål och vänner. Hon blev badn åt en son. Kallar han Ruben som säger, häck och en son. Här blir det här 12-18 här att tacka för honom. Och hon är röpt och ber till Gud, stämde det. Då jag följde sig förfjona. Ja. Hon blev att vid badn. Och fick en son, kallade han för Simeon. Och namnet Simeon betyder att lusta eller höra. Hon säger, Herren är vår hörst här som jag har liv. Då blev att vid badn och son, kallade han Levi och säger, nu får jag mig att hålla sig till mig. Då jag har åt som tror jag senare. Men det syns ju inte hjälp, säger han också. Och då satt han alltid på att han fick den fjärde sonen Jota. Och året Jota betyder lovprisan, tillbjörn. Så det ser ut som att på en eller annan mat är hon till och med fri och hon blir en pura. För lärst hon säger, nu tillbjörn, nu är jag, nu tillbjörn herran. Och han gömmer fyra sin. Men åt han affär att göra för näckbors ur till som händer i Karan, så läser vi om att Jakob fick egentligen 11 siner i Karan. Och till sist så hörde Gud bön Jakobs och att Rakul blev barn och åtte sonen Josef. Här är 11 siner fötter och tar fötter i Karan. Det där är också norr Syria vid marschen till Torskaland. Intressant att också säga att alla här alla hessar dröntjener som bär namn av de 12-18 uysatsmanna. Alla hessar 11 dröntjener tar er fötter längt utanför landet. Kanas land. Så då Jakob bestämmer sig att nu vill han för hemmater. Men alltså, han har då öjliga väl planlagt. Han har gjort en avtal vid Laban hur han ska få, han ska öja att han fläckuta, skörvuta och svarta sägen. Och Laban ska ha hit. Och så planlade han akkurat här i krujaturen Perra och akkurat så. Han syrte för att han fläckta stärska och den gåa sägen. Och med han svär för att han ska fläckta vajka. Hette är The Schemer som arbetar. Han lumpar igen. Men han prövar i ösning. Men han upplevde i ösning att blöva lumpar över. Då han fick smaka sitt egna medicin. Då är Jakob en schemer så är Laban så sannolig i ösning. Så här får jag en tälving fram i mittlen Sveasonen och versfärgen. Laban. Åre Laban är en åretäck. Tunn Laban. Det är en som lumpar. Då. Men spurningen är kvar att han nu är en större Laban. Men nu säger Jakob, jag vill gärna förhöjma sig till mot egna land. Och konon är från Vipata. Och han är begynnande till handen en större herre av Fältsinu. Och så är han av till sitt egna land. Och han ser det utan att fortälla Laban från. Det har man ganska bänt för att blå stäcka av dem. Det blev till en månad, det blev till en allvarlig uppgör kan man säga. Till Laban för att han nå honom och att lägga honom illt. Och Laban är näck stärskare på Tammatan. Han är näck mer han har inte mer män, visar än Jakob. Hej, Jakob är bara en familj. Så han är verkligen varit mött i rejärsson där gilt. Men natten han fyrer att Laban inhämtar Jakob. Och är Jakob i färden om vägen eller om ånden. Natten han fyrer kommer god herren om natten och drejer mig till Laban och säger vid han. Han sa efter. Vär är det att säga att du säger så mycket som ett övrigt år vid Jakob? Du fattar så vi med att göra det. Så god tjävlar med en allvarlig avvärning och en avmänning av det. Så hvis han inte vill vara blåa fortsatt god så ska han sitta fyra. Du ska inte se ett övertår via. Och Tamma har alldeles sett sig i Laban. Nu mötas han där nätter. Och det blir mindre dramatiskt av som i årsök. Laban säger till honom, jag är god till att snacka vid mig något. Så han är känt med en avvärning. Men jag borde slått jag sagt farväl vid min bötn, min koner och min...
og tar gjør det sånn, satt man av synnemittelen, og her skiljes tar av veier. Nå det skimer av vi heimater. Han en trobeleg. Han en badja som han fornærmer for nekken og æren søyen. Det er ikke visst at han blikk av. Og Jakob sender så gaver omtatt han ser til Kanaans land, til Esau. Jeg forteller om det her. At nå kommer jeg inn. Og det neste som da Jakob fratter til det. Esau av en måte der. Han 400 menn visser. Og vel manna herlig. Altså, vapna, i råkken der er vapna i alt. Så hva en familie skal gjøre som kommer høstland i 400 år, men det er du ikke fortidler meg, hun er en egen livende chans. Da kom etter jeg, Jakob, han ble bensjen. Hva gjør du nå? Stakkars planlegger. Stakkars skimer, hva gjør du nå? Hvor skal det komme livende på jordens ned? Han er klarer seg via planlegger, han er klarer seg via egen styrke, han er klarer seg via vi sånne egne ideen og tanken, og som så omgående har god visser, gus og ikke på tammene som har bort. Men han fortalte for konen og kjass her om at god har møtt henne øyne i drømmen med henne være karen, og god har sagt vi han, jeg så ikke hos laban og en lumpa til, men jeg når jeg vitt der, og så lyftene vil enda tiden her. Jakob drømte i Betel, han drømte i karen, god taler ofte i drømmen og jøkken på det ærskammer, og mynte han om lyftene. Men nu är alltså Esau bara vid Nautum. Så sätter han sig ner. Vad gör han nu? Han vill byta följt ut två balkar, pastar och sätta lite räkul och Josef gänga attast. Hoppar till att vissa bötjan ska läcka av annan pastarna så kan hinn komma omtan och så vidare och så vidare. Till stadig planläggaren och han är dyrast än ej. Han leder följt färra om vägen och han är ensam alldeles efter själv. Det hände något som är det största mysteriet i livet när jag kvällde jag kom och han fick bön, han ber. Från undan hade vi suttit kjoltan och en bejande Jakob, men människan är ofta så att skruva samman. Jag har inte lärt att beja för så ber hon ofta att han kommer och dörrar sig nej. Tillbejan är något som händer här människan är en rätt och förhållande till god. Bön och akadlan till något som händer här människan är nej. Du plussar vi en rätt och förhållande till god. Du är aldrig råpa till god. Eller just de flesta råpa till god. Då är det er och dörra som nej. Och här säger han. Herre, jag har släppt mig inte upp på det. Alla de gusker som du har vuxit med. Så han verkligen erkänner det. Han är inte upp på det. Av alla tog. Men du vill gå över mig. Säger han. Och han säger. Bjarga mig nu. Du lovar att vara vid mig. Och att jag kommer att vara störst. Det stender at til nåttene kom en maver mot honom for å berges ved han. Så enda jeg en bokstavlig bardeg som var til en hel natt. At jeg ikke skiljer. Det stender at til jeg så kom at løsingen så opp det jeg som fremhand som berges ved Jakob, han var ikke ment til å vinne mot Jakob. Og han kvitterer så vi at jeg og Jakob og at slæ og søgene så läs att mjötnen förli. Nekva gå och tekniker är av Nostar Bardia Jakobs. Så man knäi här han för att släva knän och till öliga kraftigt där dusch för knäi på här. Hans Bardia här runt vi fysiska styrka göra. Det är så främmande som Bardsvien. Han bjöds bara åtslä så för mjötnen och li. Det ser ju att ta mjötnen för li. Tar du inte för bärdas vågar. Hva er det nægget som han røyner å vinne? Han røyner å vinne av den naturlige styrken til Jakob. Han vil bestemme selv, han er herre som egnet inn. Han vil vinne av egen styrken, The Schemer. Og han slår han, eller han slår han, og han får, og mjøtnen får li, og Jakob får ta morgen og vei. Men Arjen, spyr han Jakob, hva heter han? Jeg heter Jakob. Han sier, du er Jakob, men her etter skal du ikke heter Jakob. Israel skal være navnet ut. Jakob en som tråkker en annen av. Og navnet Israel merker, god sikrer, eller god helder ut. Og til en himmel vi måner, å være forvandlet fra å være en Jakob, og til å være en Israel,
Men det krävde jag slä. Det krävde att jag skulle brötas. Det är det som låg inom till oss. Och tar Jakob så att ni kommer till sitt egna folk till fylgen eller ta halta igen, ständer det. Så att ni kommer Esau mot honom. Han möter Esau. Ta det mötas så hålls fem står och tar gråta samman. Så spyr man, hva det hent her? Jeg har aldri selv at det som heter lærerokken til det, vi vet ikke hva det hent vi er så. Hva det som er brøtt han fra affæra, vi får en ramann mot det, han heter det i Bajasun, til knappt jeg leipet om halsen av ham, og da gråder seg. Men problemet i livet til Jakob, det er å være Jakob selv. Det er ikke som at Gud sier, vi han, du er fortsatt der, det skal du nok klare, det er ikke det som er problemet. Det største problemet i livet, det er to kjolver. Og Jakob kommer til Kanans land, Ötlengåen, og det er første land, hva er det første steg han kommer til? Han akkattar her, han kommer til Sikhem. Og så minner dere på en av mine, nå er han atter, av sånn fer som Appian, så er det Abraham. Han er første ferd i Odeland, nå er han ved Høymater. Og rotan er akkurat precis den samme som han er til Abraham. Det er som du nå sørst og Jakob. Det er til at du sørst en persons förvandla en brödning för henne fram. En stärsk brödning för henne fram. Jakob har blivit en blejt i mäver. Han har blivit en tillbjörn mäver. Han har blivit en god rödning mäver. Han har blivit en mäver som brukar tog på att söka god. Och han, och vi kan säga att det skimmer är ungefär i bakgrunden. Och Jakob är färdig i bakgrunden och till utställd som nu kommer fram. Han har använder sin bötn. Han har använder sin folk om att söka god. Det gick inte alls så väl i Sikhem. Till sinnen i tjanen tar vår inte av Guds bästa bötnerna. Ena för så får det tvåra sinnen till ut och tar dropen en rikvig av falskjön. Vi tar ju ursligt det Jakob säger. Det är förfärdligt som du har bort dig med. Det ger att det är att evigt ytla lutter av falskjön i landet. Han måste nöjst egentligen till att flytta ur Sikhem. Och han säger, ett hans lejna till Betel. Det första altaret till Abraham är i Sikhem. Nu har han kommit till Sikhem, Abbason. Det nästa altaret till Abraham är i Betel. Och nu tar Jakob lejerna och hällde fram lejerna till Betel. Det är nekva arsugan han var Betel sust. Det var här han lejde och sova och sa stian för att upplemma. Ta var han bänken. Hese färna när han kommer till Betel. Ta är Betel blivit att sikna stäga fyra. Han är inte bänken nu. Han är en rätt förhållande god. Det ständer han kom till Betel och han akadlar i herran. Han uttalade ett drittsoffer här. Drittsoffer är alltid en mynd av glädje i skriften. Han var glädjer. Då han sa, vi köpte vi god var i Jordan. Han bär följt sig i husen så innan. Tacka borster alla tar främmande godan. Allt det här är avgoda som tar tillbå. Ta kom till Jakob, han är grivet av nio ständigt. Och Jakob är nu kommit till Betel. Och han hällde lögna fram. Och han kommer till sitt trea stopp och färd till Hebron. Akkurat detsamma. Och han kommer till Isak, färgsyn, som stadigväck var löjven. Så han nådde att komma fram här. Arren, han dör. Man kan säga till honom att det skulle ha en rättliga stor radikal bröjning färra fram. Och det kostar ju helt av medeljan äggfall. Så länge fär att komma alla ner fram till land i attr. Han upplevde så till honom när jag var här. Att kona hans herra Rakul, som var vid batten, är värstkännen kom Johan och tog in var kommande och hon skulle öja. Och det blev inte några latt i födsel till henne. Och värstkännen gick här i Johanna och det blev dig i henne. Dig egentligen av en barselssång kan man säga. Och Arnum var dig, ta sätter hon sätter där vid henne att hon finns en son, att hon har en son. Och mamman Rakul gav drönjulun navne Benoni som betyder min punchlosoner. Och så dör hon. Jakob var inte särskilt glad för att drönjulun, han yngste sonen som han finns, skulle äta Benoni punchlosoner. Så han gav honom ett nytt navn, han gav honom Benjamin som betyder sonen vid mina högsta hand. Och jag huxar ofta om det här till det här. Att man också har runt här 12-18 här, att det är bara en av de drönjorna
som är född i landet om. Och det är den yngste. Till prinsessonen som blev till tröstarsonen, eller sonen vid mina högre hand som åren Benjamin betyder. Och kvar är han född i landet? Kvar bor han? Kvar blir han född i landet? Han född i en öjlig och betydlig plats i Israel. Som omkring det har varit några störst boplats som kallas för Betlehem. Och tar jag säga att det här, så det är näck som reagerar. Så det är näck som reagerar och jag kan säga att han var född i Betlehem. Det vi känner en som var född i Betlehem. Som östen var punchlösoner. Som Jack och Jokna näck för Jokon. Men som idag är soner vid min högra hand. Benjamin är östen mynd av Jesus. Så Jokna hade sig avfullkomna familjerna. Så särskilt vi ser här fantastiska myndorna som dök upp. Och Jakob lever nu så löj vi i Hebron. Han hade funnit ett uppenbart. Men det är inte så att familjen inte har hade så gott. Vi är alltid vi tar samma som vi då var vi hinner samma vi hinner patriarkarna. Först att alla nöjs och jag kan syna skolagång till att lära god att känna. Och det ser inte ut som en sinne till han var av Guds bästa bötmål. Men han har alltid en son vid Rakul som kallas för Josef. Dessa Josef ser ut att vara en arbetsfull. Han tycks möjliga att ha gått i fotospåren färger sinns och en god sökande och god röknad liv. Hvis nägar visste vad drömmar var för nägar så var det Jakob. Han hade drömt nägg. Men det är inte som Josef till pappa som säger till honom. Jag har drömt. Jag drömt att jag var i marschen och vi sänkte i öxet i marschen. Och vi bunter bunter och mycket bunter stod i min och allt bunter till pappa som min. Det är bokar som firar mig för min bunt. Ja, jag förstår inte om man tårar av era sådana drömmar fram. Han enda kär, han säger, jag drömde av sina solen och manen och ettlöv stjötner tar bokar av sig för mig. Och pappa blev gott nog över igen, säger han. Alla tog att vi skulle vara trälare kött här. Nu har han inte sagt att Josef drömde av det här för att han var stolt eller arrogant eller han hade några planer om att vara här i brunnen. Alltså drömmar är en av de sådana. Vi bestämmer inte själva vad vi drömmer på. Men han sa, han gav honom några ordentliga år av vännen och sätter han gott och grunt på plats. Han lyckade av att stända där. Att Jakob lägger sig hese år i Jema. Jag har själv drömt. Det kan ske en av goda. Och så sänder han Josef av stä. Att vi de bröderna visste väl vi tog över i Sikhem. Och till sövande känner vi. Gustav sjätte. Här kommer han som drömaren. Lät oss nu bara dräpa han så får han så tjocka över av drömmen han säger. Han söver han är välkänd. Han tar alltid att dräpa han men tar ombestämma sig och helt enkelt. Han är inte grunt till att dräpa han. Kanske vi kan få till fler och få några pengar på sjuren. Så där skällde han till några ushmalitter som får vi till Egyptalands vid Josef. Så tog han och smörde kappan till Josef. Han fotsvia kyrkeln ut i blåa. Skratte han sunter och far hem till Jakob och satte vid han. Hette er kappen den sonen till Josef. Ja, man kan säga mannamoner till er inte rätta och gärna familjen till er inte bästa. Men det ständer ju Josef att Jakob var bättre vid Josef än alla hinner sig. Så mannamoner för aldrig till något gott. Men Josef är ju inte där, men det tror Jakob. Så vi tog som lojingarna som finns med honom för Jöknum. Alla sorgarna är långt ifrån där han måste föra hemmande ifrån och struja vid Esau. Alla balladerna är vid versfärg som Laban. Och så må han göra Rakul där hon dör. Och nu dör Josef. Han är där. Och inte nog vid tog så gänga några år så kommer svara hungersnäg i landet honom. Och han sinner faktiskt i tusentationen, han tror att vi får alla gänga till grunt här. Men här var som vi finner ett lyftande. Allt det som Gud kan hever lov honom, har han ändå tidigt, fär efter fär. Nu ständer han här, och det är hungersna i landet honom. Josef är dig, Rakul är dig, och sinnen är honom, och kikar sig inte källa väl. Och så ständer han här, vad gör jag nu? Han säger vid sinner, jag har hört det att till kotten man får i Egyptaland, fär till Egyptalands och köper kotten. Och tar först oss det, och han... Tessunnen fick jag ändå tagit till känna det att Josef mötte dem, men han säger inte hur han är.
tar kommer hem att vi kattne någon. Och tar så en tur för han så ser Jakob ett tar. Du måste fara ner till Egyptalands. Så sa det vi han. Vi får inte ner till Egyptalands och Benjamin kommer vi. Vi skulle ha sonen vid en högran han ska vi. Han tar en av som var rätt ett rakel som man säger. Untlingskonen till honom. Josef är ju där och detta var höjlbadgen till Josef. Så säger Jakob. Det kunde inte vara ner här vid Benjamin. Jag vill inte släppa honom. Så säger han. Så vi gör med en Benjamin som vi. Så färre vill inte ner här. Vi märker att vi har stränga ordrar. Det prövar inte att komma till Egyptalands. Och att Benjamin kommer vi. Det enda så vi att han kör efter. Och han säger vi hälsar i åren att det är första stället Benjamin. Och är. Hvis jeg skal være bandleiser, så lærte meg være bandleiseren. Det var en merkelig bekjennelse fra en mann som vi finner til å lyfte i endertidig, om fer, om han har fer, om han har fer, at jeg kom til å være som skjøttene nær himmelen, og som sandt når jeg var sånn, så sender han her og sier, ja, men hvis jeg skal være bandleiser, så må det bare være så. Og Josef bor i Egyptalandet, og vi kjenner seg søvende hvordan han kommer hjemme til og sier vi han, Josef sånne til en liver, og han ræver i øtlen i Egyptaland. Og takk om Løyv og andre Jakobs. Og Jakob hever avgjørt affæret til Egyptalands. Det god sier vi han. Jakob, fær til Egyptalands. Vi øtlen falskjøtøyne, vi øtlen husetøyne. Josef skal legge eiertøyne sammen, og jeg skal være vitt der, og jeg skal føre falskjøhjemme til dette land. Det var lyft i hvert fall. Og det er merkelig løftsøve. Men han papi han sier han levde og døde i landet, så blev han en omfjackande, värre än appen kan man säga. Som för alla vägen till Karan och hans vänner för att komma land, hemma till Kanadland. Och jag bosätts ju här och bo en natur. Så får han ordrar sig god till att färra ner till Egyptalands. Och han får ändå veta att han ska dodja här. Och så det blev det då att Josef, att Jakob kommer till Egyptalands. Josef är en stark och fantastisk mynd av Jesus som är blev frälsare kan man säga. Fyra hattningar. Och ta mynden är stärsk. Och då han kommer till Egyptalands så läser vi om han valsiknade Jakob. Mäveren som hei stjålde siktningarna från Bajasunen. Han är nu i Egyptaland och här öjs från ut av valsiknelsen. Då sänder han inte valsiknade i Faro. Monarchen. Som är nog den stärskaste mäver i heimen och ta och råknar vi. Josef, nej, eller Jakob valsiknade han. Men Josef hei ta 52 skiner i Egyptaland. Ta i det Efraim og Manasseh. Og Josef kommer så en dag vi sinner noen tjasser til pappasud. Men Arne var gengen og land, falske bo jo i landen og gåsen. Og nu så det har hent at Jakob, han er blevet blinder, han ser ikke. Og Josef kommer vi bare med sinnen tjasser Efraim og Manasseh. Og Josef leier Efraim til høyre hånden av Jakob. Sonen min högre hånd heter han främsta sonen, så han sätter Efraim vid den högre sögen till Jakob och Manasse, nej, han sätter Manasse som är den frånbarnen vid högre och Efraim i vinstrelig. Och så ska Jakob bara sikna bo av dröntgen här. Han ska inte välja att mittland, annars ska han sikna så han släpper sig. Nej, ta få bara lot i sikningen. Och Jakob vet gott att Josef har sett att han äldre vid högre li. Så högre hånd till er på han främsta siktning. Och så valsiknar Jakob Efraim och Manasse. Och han var blinder. Han gör så. Så siktar han där så. Och Josef renner till honom så han ska ratta upp att han. För jag sliter händerna i tjaten. Och säger nej, jag var gott vad du gör. Men en till enda minne rakten hettar. Som vi tar in i. Är att. Ja, man kan säga. Att han äldre ska tjäna till yngre. Du vet ju att Efraim var han yngre, men han att blev alltid han större i Israel. Så läs det bara. Jag vill säga, jag var gott kvar i Jer. Men så läser, när du läser om Jakob i Egyptaland och du läser om livskvällt han säger, så finner du det mildaste och bledaste människor du kan uppleva i skriften. Och man undrar sig över det, hette Erit han tan fräcke fören som du läser om som börjar i vi kan oss landet här en stjäl sickness nu förr. Måste flytta till Karan. Han öser av sickningen som i Egyptalandet och en dag när han såg alla synerna runt om sig.
han har sagt til Josef, at sinen er kjatt her i Egyptaland, Efraim og Manasse, tar skulle ikke være tøyne syner, tar skulle være møyne syner, tar blivet råknet som slekt, og i nynne tar 12 vattner, og i første generasjonen. Og Efraim og Manasse har også en arvalot, i midten tar 12 vattner i Israel. Så vi kan si at han, at tver av slektene blir født der i Egyptaland, Nutsche blev född där i Karan och Bera Benjamin blev född där i Kjolmoland. Här är det synner, sa hon även om Jakob, att det höll synner. Och han signar där, en och en, och lägger händerna av. Det är en stärsk mynd. Och tar man så hyggret ut ner, spyr man sig själva. Vad är det för män som stannar här? Hette egna männen som brötte hemsövda. Jeg glemmer omgang til 1993, jeg var i Manchester, og jeg hørte John White holde en tale her. Og da sier han såleis. Han sier, skal du skilja søvnene? Så hvis du skal skilja hemsøvnene, så må du skilja søvnene til israelske falskene, til jødiske falskene. Og han sier i sørene, the history of the Jewish people and Israel is the history by which all other history needs to be interpreted. Alltså du kan bara skilja hemsövna ordentligt hvis du skiljer sövna till israelska folk. Hon är helt unik, hon är helt i särklassa. Hon lyckas inte nökren öron. Hon lyckas inte tyska, amerikanska eller russiska eller söv. Sövan till de jödiska folk. Hon är bara fullständiga i klassa för sig. Och här är dessa 12 vattnar. Perfekta är där inte. Fullkomna är där inte. Men god til vi signet der. Og i avkomtøynen skulle alle atter av hjørne være valgsignet her. Så jeg leste den skriva. Og en dag tar himmel gjør det for gengjøn. Ta kjem til nødt Jerusalem. Jeg løser. Ta stavren som kjem nyr av himmelen. Og klatter som tar stendig. Som broer som er klatt for brukomsøy. Om tann stegen stendig skriva. Og stavren har ståren og hoen mor ved 12 postrum, og ved postrum stod 12 englar, og postrum var navnskriva. Navn henne 12 atta, Uysaltmanna. Han er evan løygan. Alt anna er forsvunnet, alt anna er svunnet, og alt anna er vekk. Da sender hatt etter. Han er ikke god henne deg, men han er god henne livande. Du får henne livet. Takk for det. Amen. Vi tackar dig för himlen, för allt du ärst och gärst för oss. Tack för ordet du ger oss när vi tog hur åpenbärat det för oss. Tack för att vi får lov att tacka dig hand och vi tar en nöje gång du ger oss så inte vi att förmedla det och vana och inte och be efter det kan vara till siktning för ditt folk. Tack för att du har en god god som är större misskontroller. Tidje med åkne Kristi Jesus. Vi hjelper for tæra, vi er ikke åkne sjalvun, men vi Kristus gjør jo alt. Han som var givet for mistkjør åkara og rastro til åkara rattvistkjæring. Takk for lyftene. Takk for attene og slektene. Takk for tjauene som gav åkne profetene, som gav åkne skriftene og som gav åkne frelserne. Ära vid Jesu namn, ben och alla fransikna och mötlar, land och folk och åkara. I Jesu namn. Amen.